Det är inte alla proffs som är med och tävlar i den stora turneringen. Schneider är ett av dem. Vad gör du här? Just nu är jag faktiskt här och jobbar för Faceit för det mesta. Och så bjöd de ju liksom på hotell och grejer. Så tänkte jag kan väl göra den här resan ändå. Sen gå ner och kika och hälsa på gamla kompisar. Eller ja, gamla. Ganska färska kompisar ändå. Så jag ville bara kolla mest och lite jobb då. Du har varit på några Dreamhacks förut. Vad förväntar du dig av den här turneringen? Menar du turneringsmässigt eller? Både och. Turneringsmässigt, det här är ju skitbra. Jag ser att det har växt jättemycket. Förut var det ju mycket mindre och nu är det ju en stor jävla mini-arena i princip här. Och det är ju skitcoolt för CS. Det är bra att se. Spelet växer ju enormt. Det blir bara större och större. Det är enorma summor nu. Och evenemanget i helhet? Jättebra, det är skitkul. Dreamhack är ju liksom, det är inte som alla andra lag, det är ju en stor fest egentligen. Det kan man ju se liksom, bara man går runt i hallarna så är det folk som dansar och har sig. Om vi tittar på turneringen då, och om du fick gissa på två stycken lag i finalen, vilka och varför? Det är nog rätt självklart egentligen. Jag skulle nog säga Fnatic, absolut. Även fast de kom två så tror jag faktiskt att de kommer vända och vinna allting. Och sen LDLC i stor form, men sen något jag har sett utifrån så är det ju Hellraisers verkar vara, de verkar komma med helt nya grejer. Så kan hända att de kommer i topp tre där också. Men jag tror Fnatic i slutändan allting. Och om du får gissa lite på ett eller flera lag som eventuellt skulle kunna skrälla. Vi har sett Penta bland annat ta sig ur gruppen som absolut ingen hade kunnat tro. Finns det något annat lag som du tror kommer kunna överraska här på plats? Det är svårt. Alltså jag skulle vilja, det känns elakt, men jag skulle vilja säga Nip, eftersom att de har ju ändå gått ner sig lite, så tror jag faktiskt att de kan med Michael Hiller så kan de säkert gå upp sig nu rejält. Mycket hänger dock på Forest och GT tror jag. Men jag tror att de kan positiv överraskning absolut. Och det var ett tag sedan du lämnade Fnatic nu. Vad har hänt mellan den tiden och idag? Individuellt personligen med mig. Även jag väl liksom fått rygga tillbaka, kolla vad jag gjorde för fel då under hela tiden. Och sen har man väl växt lite som människa och lärt sig att ta vara på saker och acceptera vissa grejer och inte bara sätta sig emot som en liten unge typ så. Det är mest sånt. Så kommer vi få se Schneider i ett topplag i framtiden? Jag hoppas det. Någon gång. Jag får se, jag håller på att kika lite. Det är härligt att höra. Stort lycka till i jakten på ett nytt lag. Några sista ord? Nej, tack till alla fans och viewers och sånt som jag fortfarande har. Det är typ det. Tack till alla.